Vad sa du? Fan vad långt ut i mitten han siktade. Vem? Amaneka. Amaneka. I Amaneka. Om man läser baklänges så blir det inte samma ord. Då blir det Akenava. Och där, min vän, är ditt afrikanska namn. Man måste säga det så här långsamt också. Akenava. Låter mer som en jävla avatarskit. Det är fan vad den heter. Ja, jag undrar det här med. Come on, man! Get it, man, get it! Är inte han ensam kvar? Nej, inte fan. Jag tror han var ensam kvar. Do the run, the run. It's so intense! Oh shit. Oh shit. Bond där flankar och han gör det väldigt, väldigt dåligt. Ja. Han kan göra det bra. Om han bara stannar. Ja, alltså vad gör han? De märker då. Alltså, hur kan de låta han göra det där? Oh my God, ja, jag fattar inte ens what was going on. Spring fram och defusa. Ja, är det lugnt? Ja. Va? Vart fan dog alla ifrån? Vapen! Alltså, vapen! Hur fan lyckades han med det där? Ja, alltså. Cool. Jag tror han skulle typ kniva dem en i tag, för det hade liksom varit en sak om man vill liksom köra någonting sånt. Men sen så börjar attackera, springer han och skjuter. Ja. Fan, det låter verkligen som att jag missar någonting. Han siktade så super det. Nej, jag kan inte droppa en AK om någon. Här, ge mig AK. AK, det är bara AK! Ah, måste AK! Jag älskar AK. Ja, det är en kvar, men jag vet inte vad fan han gör. Fuck. Det är bara vad han gör. Ja, han ligger på bomben. Ja, fy fan. Gömmer. In case they go catwalk. No. On the catwalk. Ja, det är två kvar. Oh! Okej, okay, speed. Nej, he dead. He did. I'm gonna get the ball! Oh, call! Jag kom in! Nej, men jag var like... Nej, jag hade... Tyvärr. What the fuck? Dude! You did it on purpose. You're dead to me! Pretty much, yeah. Då hade jag behövt köpa nytt vapen. Jag har också köpt ett vapen. Men för fan, hey! I know, man, I know. I know. Okej, okay, vi går, babe. Alex, vi klarar oss rätt bra utan dig, det är det som är grejen. We got this shit. Ja. Det är liksom jag och Micke och bondar. Micke är en självisk älskare. Ja. Säger ingenting. Jag tror du menar att han bara stod av sig själv i varje samlag. What the fuck are you talking about, niggas? That smoke failed. Ja, jag utgår från att de kommer lång. Ja, de kommer lång. Ja. Jag är ute i det för Alex gick B. Det är bara som börjar bli grinig på det här. Ja, någon kommer CV. Fuck. Ja, fuck det där. They're pit. Both of them. Vi vet att de är pit. Ja, det är bara två kvar. Ja, han håller bakåt. För att ni står och grejer där. Kom hit, Johan. Nej. Vi grejar oss. Nej. Oj. Jaha. Right there. Touch on the butt. You butt to my butt. Let's go in, sneaky peeky like. In my butt. Yes. Warning fire. Warning. Ja. Oh my god. De lämnade. Spring. Du kan springa ut på långt. Ja. Gå lången istället. Men tänk att de går med! Springer tillbaka. Ja, men Alex är på väg till B. Du behöver ju inte gå mot lången om han går lången, Alex. Ja, men jag skulle ju kolla om han var där runt hörnet. Jesus, fuck! Vart är de? De är B, de är mörka. Okej, okay, jag kommer glugg. Don't down me, man! Jag kan se honom! Håll dig levande! Där, jag slänger flash, Oh shit! Jag slänger flash, Ha flash med AK'n! Nej.
Jo. Jo, jag har pengar, okej då. Dö inte! Dö inte du! Ja, vi har en i lillmörkret. Bomben ligger igång. Why? Ja, fy fan. Fucking lung cancer. Allt för att liksom... Det är liksom, du ska inte ge info, men om någon annan ger info är det också dåligt, så du ska hosta och täcka info. So that's what he was doing. Den gubben gick inte! Då ska jag snacka skit, get wrecked. Jag är sist, av alla. Det är deras sämsta. Get wrecked! Åh, oh, jag får nu till spela. Oh, helvete vad det är. Oh shit. Åh, oh, jävlar! Jag hade ingen HP alls. Fick du honom? Nej, jag tror du fick honom. Ja, det fick jag. Hur fan lyckas jag? Åh, oh, jävlar! Han sitter där! Ha! Supa! Ja, fan, han sitter bakom lådorna. Där. Gå A istället. Nej. Ja, det är satan. Okej, okay, vi skulle gå till A. Nej! Åh, oh, nice! Fyra HP. Nej, jag hade typ 9 HP efter något. Sen kom jag slängde du en granat som studsade runt. Ja, jag är kvar efter det. Jag gjorde en tabbe. Jag var så scared. Köpte inga armor. Tror du inte jag var rädd för den där granaten eller? Den landade precis bredvid mig först. Vad för shit. Vad fan säger han? Jag tror att han sa vi går av. Ja, vi har ju faktiskt inte gått långt än, så. Nej, men it's fine. Men goddammit. Åh, oh, jag fick en HE på mig. Vi går lillmörka till B. Ja, vänta, jag ska bara... Åh, oh, jag blev flashad. De kommer här i lång. Misstänker jag. Men vi går lillmörka. Ja, det är i mitten. Oh shit. Han går upp mot B, mot B. Micke, okay. Var beredd där. Micke är alltid skedo. Han har vetat om det här för länge sedan, det är bara att han inte säger något. Nej. Precis. Fuck, han sitter där. Åh! Oh! Åh, oh, kills! Good game. Kill one. Get tryggt! Faggots. That's really offensive to faggots. Jag tror inte att de vill bli jämförda med de här. Vad sa du? A bundle of sticks. Vadå, om du var a bundle of sticks, skulle du vilja bli, vet du, bli ihopslumpad med noobs? Det är liksom en noob. Micke vet inte att a bundle of sticks är ett annat ord där, för jag vet inte hur man uttalar, men det är faggot. Är det? Ja. Menar du att du inte visste det? Ja, oh, herregud. Anslutningen bröt, Steam... I'll go around. Ja, jag går fan också då. Alltså, han såhär trippin' balls. Ja, gå om... heaven då, ja, men... Oh, ska du gå heaven eller? Ryssjävel! One ramp. Vad skrattar du åt? Ryssjävel. Ja, men... Han stod på... Ja, vi har bomben här i ramp. I'm falling back into B. One lobby. Yeah, we got one going down ramp. Shut up, you Russian douchebag. Nice. We got the bomb at B. I got 14 shells left, Jesus Christ. Yeah, I fucking love you, Jesus Christ. You like some nail it every time. Jesus Christ. Det är verkligen som bara, oh shit. You actually, oh, you've saved more ammo. Last one on secret, 76 HP. Hey, fuck. I missed. Done goofed. Oh, come on, this hell! I don't have it. He's in B, you know. B! Åh, oh, sluta! Sluta! You gon' get shot, boy! You gon' get shot! Nice, nice!
This is Russian Mazdal. I can't use it. Oh, who wants it? I can take up. Nice switch, yo! Mid air! Ja, men det var verkligen bara... Det är sånt som ska vara med i alla dina filmer. Ska ja, vara men jag funderar på det. Det är just det jag tänker på. Slow motion, återigen, Fort Minor. Det kommer bli a thing! Ja, jag märkte det. Fort Minor är två filmer. Ja, jag vet. Jag tänkte det här redan då. Bara, I'm gonna make this a thing. Okej, okay, there, yard. I'll rotate. Stay wrapped. In case you go secret. Om Kakaro kan gå lite längre fram. Ja. His yard. Roger. Ja, bra. Han går runt. Good, kitty cat. Come on, kitty cat! No, don't choke! Don't choke, kitty cat! Jag tror han svor där. Ja, jag tror det. He's real low. Yeah, you guys got this. Die! Nice, guys, nice. Yes. I love this dude. Yeah, it's a good job, man. Yeah. Yeah, I know, man. Han är så jävla glad. Jag gör såhär, jag lägger fan till honom. Se Steam-profil. Oh shit. Kill the leech. Oh shit. If you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he... Oh. Oh fuck. Nej, men håll koll på Edda. En kommer blå. En är bak, de är bakom sidan. Come on, Allegri. Oh shit! Oh shit! Han väntade länge. Det där, panik! Oh shit, oh shit, oh shit! Jag höll bara på att dansa så att han skulle kunna... Ja, jag såg det. Vi brukar aldrig vinna när det är game point, utan vi brukar vinna... Alltså, tekniskt sett så är det alltid game point när vi vinner, men... Vi brukar aldrig ta den, liksom, för första försöket, 15-16. Nej. Kolla, alla har gått om mig nu. Och jag liksom, det har inte ens gått dåligt för mig. Nej, men alltså grejen är att det går typ equally good för alla nu. Mm. Det är liksom everybody's doing good. Ja, ska vi köra ramp eller? Ja, jag bränner av... Det där. Ja, jag rushar ut nu. Jag smokar ner där. Fan, jag inte har tänkt på den här smoken innan, för... It's cool. We're going B. Jag plantar out in the open. Yeah, you do that. Jag kommer sätta mig i ett hörn här. Ja, jag sätter mig och kollar vents. Säg till om någon kommer ramp. Mm. Så kollar jag vents. Okej. Okay. Jag hör steps nu. Ja, yeah, me too. Ja, vänt. Död. En till vent. Död. En tredje vent. Ja. They're in vent. Left hand. Sista skottet. Good job, everyone. Yeah. Ah, kitty cat, we didn't even care you, man. Ah! Jag rank upp! Förändring i Red Bull-hyllan. Med ö! Va? Jag måste skjuta på personen till att jag är med. Du måste dra på ett sätt, Kakaro, jag tänker att han är vår homies, han var fire back. Ja, jag tror att det är det som händer. Shit talking in Russia.